är nog kanske ett av de absolut största tillbehörerna som jag har hållit upp framför en videokamera. Det här är då en antenn, men inte bara en antenn, utan den här har också en inbyggd router. Den har en PoE-switch, alltså Power over Ethernet-switch. Två industriella nätaggregat samt då antennkroppar. Dessutom i botten uttag för nätverkskablar och dessutom en spänningsmatningskabel. Om jag lättar på locket i kapslingen så ser ni då att vi har två stycken industriella nätaggregat. Det ena är då för att driva en 4G-router, RUT 240. Det andra är för att driva den här Power over Ethernet-switchen TSV100 ifrån Teltonika. Och sen har vi då dessutom antennelement för routers 4G-koppling. Den här setupen fungerar alltså så att du har en router som kopplar upp sig via 4G, men du har ju också en WAN-port på den här, så den kan alltså användas för att koppla upp sig via ett fast nätverk till exempel. Dessutom har den ju Wi-Fi, så rent teoretiskt sett så kan du också använda Wi-Fi som en väg ut i världen. Sen har den här då en Power over Ethernet-switch som gör det möjligt att mata upp till 4 stycken övervakningskameror anslutna till den här. Men det behöver ju inte vara övervakningskameror, och det här behöver ju inte vara en WAN-port, utan det här kan ju vara en vanlig nätverksport egentligen. Och det här kan vara ytterligare Power over Ethernet eller vanliga nätverksportar. Så en ganska avancerad kapsling som dessutom då kan monteras på vägg eller antennmast. Det finns ett medföljande fäste som gör det möjligt att ställa in den här i alla typer utav vinklar. En liten specialpaketering helt enkelt utav RUT 240 från Teltonika och möjligheten att spänningsmata med Power over Ethernet. Och jag tänker mig att den här är perfekt för den som vill sätta upp till exempel övervakningskameror på en byggarbetsplats, på en tillfällig installation, där den här superenkel att installera. Men varför inte sätta upp den även för fast installation? För det här är ju en box som är vattentät, gjord för att fungera många, många år i drift i fält. Tack vare att vi har valt industriella komponenter hela vägen här, så är det här en lösning som kommer fungera för dig i många, många år i fält. Det här är ett exempel på en lösning för Power over Ethernet. På vår hemsida så hittar du den här, många andra speciella kapslingar för olika typer av miljöer. Så besök vår hemsida www.indoop.com eller slå oss en signal på 08 659 4300. Du får jättegärna utmana oss att ta fram en speciallösning med en kapsling för just dina behov. Vi gör många olika typer av såna här specialtillämpningar. Ha en jättefin dag. Tack, ta hand om dig.